Saltex Technology har släppt rapport för det tredje kvartalet 2025 och vi ska få en intervju med vd Lina Jorheden. Mycket välkommen Lina. Tack så mycket. För nytillkomna tittare på kanalen, skulle du kunna ge en kort pitch om bolaget bara först? Absolut. Vi har tagit fram en teknologi som möjliggör för kalk- och cementindustrin att fortsätta producera sina produkter men inte släppa ut koldioxid. Och det betyder att de inte behöver betala för utsläppsrätter och de behöver inte bygga någon carbon capture-anläggning. Och det gör vi genom att elektrifiera processen. Tack. Ni presenterade så sent som igår ny spännande information där ni lite mer ingående pratar om er strategi, affärsmodell och inte minst visade upp en roadmap för framtiden. Kan du berätta, vad var det här för något? Ja, men det var väldigt roligt att få beskriva det här med lite fler ord helt enkelt och prata om de viktiga bitarna i strategin och hur vi ligger till just nu men också vad vi ser framför oss. Vi kan ta en titt på den här roadmappen då. Ni har med en bild på den. Vad är det vi ser här framför oss? Ja, men här ser vi de tre olika spåren som jag brukar prata om där vi är aktiva. Det är kalk, cement och DAC. Man kan se att alla tre är uppbyggda på ungefär samma sätt. Så vi ser framför oss att vi bygger en pilot som sen vi skalar upp till en first of a kind i kommersiell storlek och sen rullar ut kommersiellt. Och det gör vi för att validera teknologin och steg för steg bygga upp den. Och inom kalk så har vi pratat mycket om SMA-mineral och vår pilot där och det är ju första steget. Inom cement där har vi två olika spår i början och det är för att cement tillverkas i två olika steg. Och det första steget är väldigt likt hur man producerar kalk så det heter förkalcinering. Och där behöver vi framförallt göra materialtester och vi kommer köra i Hofors och så vidare. Men vi behöver också göra en vidareutveckling av andra steget, sintringssteget där man tillverkar klinker. Så då måste man upp i ännu högre temperaturer. Och där bygger vi en MVP just nu, en minimal viable product och sen kommer vi skala upp den steg för steg, precis som vi brukar jobba med reaktorn. Och de två linjerna de sammanförs vid en viss punkt och då blir det en fullt elektrisk fabrik vi bygger. Och så inom DAC ser vi framför oss precis samma typ av uppskalning. Först en pilot, bevisa den skalan och sen skala upp vidare. Vad känner du var det viktigaste budskapet för marknaden att ta till sig från den här presentationen? Ja, men det är väl att vi har den här planen tillsammans med våra kunder. Det här är inte bara vår roadmap utan det är också våra kunders roadmap. Och sen så är det hur vi faktiskt kommer kunna göra det här. Det är ju inte vi som bygger hela fabriken själva utan vi jobbar ihop med världsledande partners i ABB och i ThyssenKrupp Polysius. Och Polysius har byggt fabriker i över 100 år och är van att bygga piloter. Och att jobba tillsammans med dem gör ju att vi får en kapacitet att bygga den här piloten i Norge. Okej, tack. Men vad innebär det här mer konkret och hur många sådana här kommer ni att leverera fram till 2030? Ja, men fram till 2030 är det framförallt piloter men också first of a kind, alltså den första kommersiella anläggningen för kalk. Och det betyder ungefär 10-15 moduler, alltså sådana här 8 megawattare. Det kan skalas upp på ett annat sätt men det är för att få en känsla då. Låter som ni har fortsatt stark framdrift. Skulle du kunna ge oss en beskrivning av nuläget i de här tre uttalade segmenten då, kalk, cement och DAC? Ja, men i kalk så jobbar vi ihop med Polysius just nu och gör slutdesignen för piloten och den ska börja byggas under nästa år. Inom cement så jobbar vi då med materialtester på labb och snart i Bollmora och också med den här extra utvecklingen av andra reaktorn. Och inom DAC har vi kört mycket tester, materialtester i Bollmora ihop med kunden som också har varit på plats under den tiden. Om vi backar tillbaka lite grann då till er med partners gemensamma roadmap kommande 5-10 år. Vilka milestones ser du som viktigast här? Men jag måste komma tillbaka till piloten igen, för den är väldigt viktig för oss. Inte bara för kalkspåret utan för de andra spåren också. Det är där vi bevisar i full skala, det är där vi får data från verkligheten. Det blir riktigt på riktigt. Och det är inte bara teknisk data utan också kommersiell data och operatörsdata. Så det är en väldigt, väldigt viktig milstolpe för oss. Men sen att få skala upp och att få bygga fler piloter i de andra, det är också väldigt viktiga milstolpar för sen global utrullning. Du uppehåller ju ofta vid just era partnerskap och vikten av att utveckla tekniken steg för steg tillsammans med industrin. Varför enligt dig är det så viktigt då?
Ja, men det är en form av riskmitigering helt enkelt. Vi jobbar ihop med partners för att vi ska fokusera på det vi är bra på och de fokuserar på det de är bra på. Det gör ju att chanserna ökar att lyckas. Och sen att jobba nära kunden gör att man redan har en affär som man pratar om och pengar på riktigt. Och det är inte vi själva som bygger hela fabriken utan det är kunden som gör det. Det gör ju också att vi alla tar en del av kakan och risken. Och det gör det mer sannolikt att vi kommer lyckas i slutändan. Affärsmodellen har vi pratat lite grann om, men det är ju viktigt att veta hur ni ska generera intäkter. Hur ser er leverans ut och hur ser ni att ni genererar då intäkter från den? Vi ser det från 2 olika nivåer. Dels så är det en leverans av hårdvara och den eftermarknad som hör till. Och sen så är det licensintäkter som bygger på det här tekniska konceptet som vi har tagit fram. Och vi ser framför oss att de här kommande åren när vi bygger pilot, då är en viktig del den här leveransen av hårdvara och eftermarknaden. Men ju längre tiden går, ju mer vi kan bevisa och vi får datan, då kan vi bygga upp en modell som bygger mer på de värdena som vi faktiskt skapar. Så då kan man se framför sig en per ton-modell till exempel. Just det, volymbaserad. Ja, det är spännande tider och ni har ett kvartal bakom er som är fyllt av aktivitet. Om vi tittar krasst då på den finansiella situationen för Saltex för kvartalet, vad har du att säga där? Ja, men den försäljning vi ser det är materialtester framför allt och det är både materialtester i Bollmora ihop med den amerikanska kunden som jag nämnde och materialtester i Hofors och det med SMA. Och sen de viktiga delarna i det finansiella resultatet det är väl att vi fick in pengarna här i det här kvartalet från Holcim men även Coeli. Holcim är förstås jätteviktiga för oss men Coeli är också väldigt viktiga. Att få in finansiella aktörer som investerar i oss, det vill vi se mer av. Hur arbetar ni för att förstärka den delen och få in institutionella investerare? Ja, men det är att träffas, förklara vad vi gör och potentialen i det vi gör och det jobbar vi hårt med. Ni har ju precis efter kvartalets utgång gjort några intressanta rekryteringar och förstärkt er personalsida. Berätta, vilka är det här? Ja, men vi har fått in CFO Rickard som jag ser fram emot att få presentera här kommande kvartal. Och sen Kristine som klev upp på min gamla roll som COO och det är 2 väldigt viktiga rekryteringar för oss. Men sen har vi också byggt upp teamet kring cement och andra kompetenser. Så vi bygger på steg för steg där också. Kul att få en bättre inblick i var ni står och hur ni ser på framtiden. När vi ses här igen och summerar helåret då, 2025, vad hoppas du att ni har uppnått då? Ja, men det här året har varit väldigt viktigt för oss. Det är här vi har börjat exekvera på vår strategi, byggt upp partnerskapen och också inte bara ha kalk som ett spår utan nu även cement och direct air capture. Så en väldigt, väldigt god grund att bygga vidare på. Vi sitter just nu i budgetarbete för 2026 och ritar upp planerna framöver och jag ser verkligen fram emot nästa år. Lina Jorheden, VD på Saltex Technologies, tack för din medverkan. Tack.